Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Rock of Ages 2, Bigger and Bolder. Idag så ska vi köra, vi ska köra här, jag tror, det där man fick se en liten film när det kom upp en tentakel här. Och det var en, vi ska kolla vad som händer här. Ingenting. Kan jag köra, kan jag göra någonting här? Varför känns det som att jag borde göra någonting här? Vänta, jaha, jag förstår, det är ju en grej här. Man kan åka på tentaklen och köra Palermo. Vad fan är det här? Okej, då ska vi se. Är det nu Gud äntligen får tag på oss? Kanske? Åh oh, nej. Jaha, oj. Är du arg på mig, Gud? Det var inte, okej. Hej, hej. Det var inte meningen att förstöra din plan med Atlas och grejer och saker. Ja, där är din värld. Du har gjort världen nu. Ja, just det. Jag ska hålla i den åt dig. Du vet, det är ganska tungt att hålla upp i hela världen. Ja, kolla, där är vårt klot. Ja, hej klotet. Okej. Va? Si on faisait une partie de baby foot. Okej, så Gud är en boss nu och vi kommer köra i, eller vänta, va? Ska vi vänta, eller ska vi göra mål? All right, vänta. Pass på, pass på, pass på. Och mål. 1-0 till mig. Och nu ska, vänta nu här. Hur snurrar jag grejen då? Hur snurrar jag grejen? Jag vet inte hur jag, alltså det här. Ja, ah, nej, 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 nej. Okej. Okay. Nu helt plötsligt så kör vi kör vi fosboll. Hade jag ingen aning. Så han, vi turas om att styra bollen alltså. I see, I understand the concept. Nej, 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 nej! Fasigen! Ja, vad bra han var. Okej, nu ska du få se. Okej, jag ska göra mål på dig nu. Det här kommer inte bli lätt för dig, ska du veta. Åh, pass på, pass på. Aj, aj, oj, oj. Ich, ich, ich. Nej, nej. Sluta upp med din spin. Ja! 2-1. Vad säger du nu, va? Alltså, är jag inte asgrym om jag sätter den när det är han som styr bollen, eller? Det vore ju hur grymt som helst. Sluta vara så, nej. Nu, nu, kom igen. Varför kan jag inte bara skjuta den i mål? Det vore jättekul. Ja, nej. Nej, kom igen då. Nej, vad fan. Det jobbiga, jag bara ser ingenting där uppe. Det syns ju för fan inte. Vad är det som händer? Nej, nicht, nicht, nicht. Kan bollen gå sönder? Det ser ut som att bollen kommer gå sönder. Kan jag göra det? Kom över till min, kom. Nej, nej, sluta upp med det där. Det tycker jag inte om. Nej, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av. Yes. Nej. Nej. Ja, jag hade sönder den. Vad säger du nu då, Gud? Och nu är det min tur. All right. Oj, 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 oj. Det här är lätt. Det här är lätt. Lätt som en plätt. Lätt som en plätt, som en fläskat lätt. Ja, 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 ja. Och mål efter typ 3 sekunder. Vad säger du nu då, Gud? Och du bara, åh, Gud, vad dålig jag är. Haha, för det är Gud. Åh, jag hade sönder den! Direkt! Hur fan gick det till? Jag klagar inte, men jag undrar lite hur det fungerade. En luring. Åh, nej! Försökte jag en luring. Ja, kom igen nu då! Yes, en luring! Jajamän, 4-1 till mig. Och inte till dig, för det var till mig. Jag vill ju bara förnedra honom med att göra mål med hans boll. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej, det där var inte bra. Det var inte alls bra. Det var inte det jag hade tänkt. Det var inte alls det jag hade tänkt. Oh. Nu är det 3, 2, 1, 0! 4-1 vann vi med. Gud, du, Gud. Du skulle ha bett till dig själv. För att det där kunde du behöva lite extra hjälp med. Åh. Vad händer nu då? Vad händer nu då? Kommer Gud bli jättearg? Ja, han är jätteförbannad på oss. Men det är inte bra, för Gud är ändå Gud där. Oj. Ja, där var det. Okej.
Det var som jag trodde. Det där kunde jag ju faktiskt ha gjort i förra avsnittet. Och så hade det varit slut där. Men eftersom att jag inte kan göra det här avsnittet bara hur långt som det här var, så har jag en liten överraskning här. Jag såg att det finns ju andra grejer man kan göra. Dels så kan man ju köra online. Här, man kan köra online om man vill. Men jag hade tänkt att köra Obstacle Course, som är race head to head to score points across multiple rounds on a course with increased defenses as the rounds proceed. Så vi ska se vad det är. Och då vill jag träffa på Baloni igen. Balogna, Balagno, Balonina. Och köra mot den här karabaten som jag inte kommer ihåg namnet på just nu. Men jag kommer ihåg att jag älskade låten i den här, på den här banan. Så det ska vi köra. Här har vi fått en ny boulder också. Delivers a fire explosion when it charges up. Lighter and faster but not so powerful. Nej, den vill jag inte ha. Jag vill ha någon som är snabb. Vart har vi speed? 29 speed. Prehistoric wheel. Just det. Ska vi chansa? Okej, vi chansar med prehistoric wheel här. Vi hade inte en bra start då jag prehistoric wheel. Men nu är det en chans att ta igen. Åh, du är så wobblig alltså. Men så, när du får åka rakt, då är du snabb. Och ja. Och jag har saknat den här banan. Jag har saknat den här banan. Den är bra, för den har den bästa låten. Nej, åh nej, den här var skitdålig. Jag hatar stenar som inte är stenar. Tänk om den här hade varit en vanlig sten som är snabb. Men jag är först ändå, så det är lugnt. Men det här, det känns bra ändå, för att jag ligger etta. Alltså, är det fusk att välja den här banan? För att vi minns ju hur värdelös den här var på den här banan när vi körde. Okej, nu hamnade jag här. Jag var också värdelös på den här banan tydligen. Jag kommer ihåg att motståndaren var så himla värdelös när vi körde den här banan. Och han klarade ju inte att komma i mål nästan. Det tog jättelång tid. Så det kanske är fusk att köra den här banan. Jag vet inte. Men då borde det vara ganska så fair, eftersom att jag använde prehistoric wheel för att ta mig fram. För att ni ser ju hur wobblig den är. Den klarar fan ingenting. Bam! Vart är han ens? Och vänta, stannar jag i luften när jag gör sådär? Det vill jag inte göra. Och full fräs. Mega bra. Åh, det var ingen port nu. Okej, men jag tror jag vann. Men jag vet inte om det räknas som fusk det här, när jag vet att han inte är bra på den här banan. Fast det tänkte jag inte på när jag valde banan. Jag tänkte att jag vill höra den här låten, för den är så fantastiskt bra. Och sen så, ja, så sagt, eftersom jag har prehistoric wheel så borde det här vara okej. Okej, vart är han nu? Där, han är ju där. Men fan, är du före mig nu? Vad har du? Vad är det för? Men va? Han har ju fel, helt fel boulder. Han har ett kors på huvudet. Nej, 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 nej. Oh, tack. Han har ett kors på huvudet. Och det korset förstörde ju jättemycket för honom. Oh shit. Han har ingen aning hur man kör som en vanlig boulder brukar göra. Den kan inte åka rakt fram. Det kan bara jag göra. Jag kan bara åka rakt fram. Jag kan inte svänga. Tänk om jag kunde svänga. Det hade varit bra, men nu studsar jag på en trampolin. Snart. Jag är en munk. Det är vad jag är. Du är vad du äter. Där kommer ju. Wacky crack. Nej, nej, nej. Man får inte vinna. Alltså, kom igen. Så ja, kom igen hjulet. Så vi kör race mot varandra. Och sen så finns det en annan dator som, eller datorstyrd spelare som lägger ut massa hinder för oss. Och de ökar gradligen med alla olika runder. Men det spelar ingen roll, för jag vinner ändå. Och det är så man gör. Easy peasy lemon squeezy. Jag behöver bara vinna en gång till. Ser ni, hans kors där gör ju så att han studsar till när han kör på det. Och det är ju inte så jäkla bra. Och men nu, jävlar vad defend. Nej, han kommer ju, han är ju före mig nu. Jag wobblar fram. Men okej, det här är inte bra. Han ligger ju ändå där framme. Men okej, jag kommer fatta ganska snabbt här. Jag är inte så rädd för den här, om jag ska vara ärlig. Nej. Klara hoppet. Klara hoppet. Va? Nej! Han klarar hoppet. Jag klarar inte hoppet. Det var inte bra. Men jag är här nu och han är fortfarande kvar där. Och blir attackerad av allting. Och då går jag vidare. Jag ser min chans och jag tar den. Jag är så himla snabb. Han är inte alls lika snabb. Jag hoppar genom kanoner och rullar ner för backar och vill ju stanna. Och snasa, jag missar grejen och nu kommer jag ramla ner och jag kommer snart att dö. Nej, jag ligger tvåa! Han är där! Snäskläs! Nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi! Nej, varför kör jag i vattnet för? Det är klart som fan att det går långsammare i vattnet. Nej, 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 nej. Om jag förlorar nu, då är det pinsamt. Har de flygit i hoppet eller?
Han är på väg nu. Måste skynda mig. Måste skynda mig. Det här slutar inte bra. Han klarar inte hoppet. Jag kommer revinna ändå för att jag är så himla bra. Och mål. Mål, säger jag. Wow. Okej, vann jag nu eller? Victory. Yeah. Jag tror att det är slut där på Rock of Ages. Alltså, i camp-storyn är ju helt färdig nu. Det man skulle kunna göra... alltså, det finns inga mera banor att köra på storyn nu. Man kan få en till stjärna, men det är inte lika kul att se alla banor en gång till, tänker jag. Det kommer jag få spela själv sen. Men, ja. Det här var Rock of Ages. Det finns på Steam att köpa, om ni vill köpa det. Och spela själva. Men det var nog tyvärr alla videos som jag kommer göra på Rock of Ages på den här kanalen. Och jag har ingen annan kanal, så det var tyvärr alla videos som jag kommer göra på Rock of Ages 2 Big Ram Boulder. Där var det tyvärr slut på Rock of Ages Big Ram Boulder. Om du gillar Rock of Ages 2 Big Ram Boulder och vill se Rock of Ages 3 Big Ram, vad det kommer nu heta när det kommer ut, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om du inte redan gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det bra och hejdå! Nu kommer det bli det sista outro när jag får sjunga till den här låten. Gud vad det var ledsamt. Jag blir ledsen när jag kommer höra att jag aldrig får sjunga på den här låten igen. Satan, det var ledsamt, och nu så säger vi hejdå.